liten inventar. Bouppteckning. Hittade i svar då på grill. Sökte på honom och då fick vi dels ett porträtt, ett arkiv. Som borde vara han. Som jag la upp. Det är okej att lägga upp om man anger källa. Har jag fått mig förklarat. Så finns även bouppteckningsregistret. Och då är det F223. Det verkar inte vara fotograferat här. Men går man bort till Finspångläns domsaga nummer 23. Och sen så hoppar man till 563. Och då är det ju så fantastiskt att det är den sidan där. Så då har vi bouppteckningen här. Född grilläktenskapet. Barnen. Klai Entjami. Bam bam. Sam Fredrik. Märta Ulrika Henrietta. Godegården. 131 000. Godegården kvar. Silver och strössel och teskedar. Det här blir nog en lång bouppteckning. Mycket sockerskålar. Biblioteket, soffa, gungstol. Ja. Inga djur. Ja, det här var en mäktig bouppteckning. Minst sagt. Försåld mjölk, försåld grisar, kalvskinn. Lite kul. Ja, egen del i boet då. Mycket intressant. Ibland kan det finnas ett testamente till, men det gjorde jag inte. Ja.